Hej allihopa, välkomna tillbaka till en ny video. Hoppas allt är superbra med er. Med mig är det väldigt bra. Idag så ska vi göra det som väldigt många har väntat på. Det är väldigt många som har tjatat under en väldigt lång tid. De vill att jag ska gå ut och göra en ren krippa-video helt enkelt. Jag ska göra ett avslut på allt det här. Och jag kan börja med att säga att det är väldigt svårt att avsluta någonting när motparten inte förstår att den har blivit sänkt. När motparten fortfarande tror att de har ett, liksom en spelare med i matchen och att de faktiskt gör någon nytta eller kommer ut med någonting bra när de gör videos tillbaks. Krippa har ju släppt ett par videos nu som skulle vara riktiga bangers. Det skulle vara KO. Och ingenting hände överhuvudtaget. Det här gör att han upprepar om Rask skulder, upprepar om Rask att han måste betala skulder med sin krippa månad och så vidare. Han upprepar att Jockes uppväxt är påhittad och han har inte varit med om de här sakerna som han påstår att han ska varit med om och så vidare, och hela den här dokumentären, hans bok och allting är bara en lögn. Ja, det har varit väldigt mycket upprepande från Krippas sida om saker som inte har ett skit med det här dramat att göra. Så jag tänker vi ska gå tillbaka lite grann och prata om det här faktiska dramat. Och jag har en del saker som jag känner att det här behöver vi komma ut med. Och det är sånt som inte finns ute på internet överhuvudtaget än. Men det kommer att komma ut idag. För att det finns också ormar i gräset som jag alltid pratar om. Ni vet själva vad jag tycker och tänker om dem. Det är inte första gången jag pratar om det. Och det kommer nog inte vara den sista gången jag gör det heller. Och jag vet att det finns folk där ute som bara ser mig som att han är bara en hater. Han hatar bara för att han behöver göra det för att tjäna pengar exempelvis. Eller för att han är avundsjuk eller vad det nu än kan vara. Jag vet inte riktigt hur mycket folk är villiga att blunda egentligen. Men vi pratar ofta om att det finns en viss person som mörkar väldigt mycket. Vinklar väldigt mycket. Och är väldigt partisk i saker som man påstår att han är neutral i. Och vi pratar ofta om att det inte är så. Och det finns alltid några människor där ute som kommer tycka att vi bara hittar på och vi är bara haters. Och vi vill bara censurera och tysta. Tvärtom. Vi vill uppmärksamma de som faktiskt tystar saker och ting. Vi vill inte tysta någon. Vi vill uppmärksamma de som försöker tysta saker. Eller som försöker vrida på saker till någonting det inte är. Eller som ställer sig partisk i ett drama när man egentligen ska vara neutral. Och faktiskt påstår att man är neutral. Sånt stör mig väldigt mycket. Och har gjort under en väldigt lång tid. Så det handlar inte om att jag är en hater. Eller att jag vill censurera eller tysta någon. Tvärtom. Jag vill lyfta fram att de tystar sig själva. Mer eller mindre. Jag ska också i den här videon säger jag lite vad jag tycker och tänker. Jag kommer ha åsikter i den här videon på saker som har sagt senaste tiden. Sen vet jag att det är väldigt många som pratar om att jag måste göra drama för att överleva. Och jag har varit tyst under en väldigt lång period. Jag tror jag är den som har varit tystast under senaste typ en och en halv månaderna. Och det har ju varit mycket för att ta en liten paus. Men också för att bevisa för mig själv och bevisa för mina tittare att jag överlever inte bara på grund av drama, utan jag kan släppa vloggar, poddar, andra videos och fortfarande leva på YouTube. Jag har, utan att säga några siffror, men den här månaden jag har släppt enbart vloggar och poddar, eller senaste en och en halv månad egentligen som gjort det, så har jag tjänat väldigt bra med pengar. Jag hatar att prata om summor och så vidare, men jag har tjänat lika mycket den månaden som jag körde enbart vloggar som jag tjänade månaden innan. När jag gjorde mycket krippa-videos exempelvis. Så att jag överlever. Oroa er inte. Jag klarade mig utan krippa. Frågan är om ni klarar er utan mina krippa-videos. För det har vi sett tecken på nu att när jag har varit tyst så här länge så är det väldigt många som har blivit frustrerade över att jag har varit tyst. Sen vet jag också att den andra sidan, alltså krippa och de här, de personerna är nog väldigt nervösa över att jag ska yttra mig överhuvudtaget. Vi brukar skoja om det här med att björnen sover och väcker inte den björn som sover. Det handlar inte om att jag är bättre än någon annan, utan att det handlar om att de vet att jag sitter på mer än någon annan just nu. Men de vet inte riktigt hur mycket jag sitter på. Så det vill de nog inte ta reda på heller.
Så därför är de väldigt försiktiga med att nämna mitt namn. Men ibland så läcker det igenom och mitt namn dyker upp ändå, för att de kan inte hålla sig. Men jag vet också att den här andra sidan som påstås vara inte en sekt och ska kalla oss en sekt istället, det är lite ironiskt till att börja med. Jag vill bara ta upp det först, för att när det kommer till just ordet sekt, så vart börjar allt det här med sekt ifrån? Jo, det började med Kingdom Center och att Linneas familj skulle vara en del av Kingdom Center. Och det kommer ju självklart också från Julia då, som har valt att hoppa lite fram och tillbaka i det här dramat. Hon hade någon kompis som själv har varit en gammal medlem i Kingdom Center som kunde bekräfta att Linnea och hennes familj har varit en stor del av Kingdom Center. Sen om det är sant eller inte, det får ju Julia stå till svars för egentligen. För det är hennes egna ord och hon hade någon kompis som vars kille har varit med där. Men att det och då ska försöka vändas till att vi är någon form av sekt istället, bara för att vi är många som håller med varandra, är ju bara väldigt löjligt, tycker jag. Och det är liksom så här, det visar också på väldigt narcissistiska drag när man då försöker vända på någonting som man själv blivit anklagad för och vända det till andra sidan. Krippa har ju nu börjat kalla oss för sekten för att Linneas familj inte ska bli kallade för sekten. Krippa försöker påstå att jag har skattefifflat, eller att Lisen har skattefifflat när han själv skattefifflar. Han tar upp att Rask och hans fru skulle varit otrogna mot varandra, när egentligen är det ju Krippa som har varit otrogen mot både Julia och Linnea. Det är mycket så här att försöka vända på steken och liksom få de saker som man själv har gjort att landa på den andra sidan. Så det har blivit lite rörigt senaste tiden. Det kan jag förstå om det är många som inte hänger med längre i vad det är som händer. Speciellt nu när Krippa enbart pratar om Rask skulder. Att Rask har gjort en Krippa-månad och ska betala skulder med de pengarna. Han pratar helt plötsligt om Jonas mamma. Han pratar om sin bror Jacke och hans tjej och hennes liksom historik. Att hon skulle haft ett spelmissbruk eller vad det nu än är. Han försöker någonstans att få det låta som att Jacke är bästa vän med Rask nu bara för att de håller med varandra om en sak. Medan som tidigare skulle ha hatat Rask för att han då skulle ha hängt ut deras mamma eller whatever. Jag vet inte vad det var. Men ni fattar. Krippa gör egentligen allt i sin makt för att prata om allt annat förutom det som det egentligen handlar om från början. Så jag tänker att vi ska påminna honom vad allting egentligen handlar om. För Krippa har ju valt att prata om alla andra men inte mig. Så gott det går i alla fall. För att han säger att jag ska prata om Rask, jag ska prata om Jacke, jag ska prata om Jocke, jag ska prata om den och den och den och den. Och lägger till en massa nya människor. Skulle prata om Angelica Tärnsby som helt plötsligt har blivit en stor del av det här dramat. Som från början var det nog inte så många kanske i dramat som visste riktigt ens vem det var. Familjen Bok har blivit inblandad i det här dramat. Och det är väl mycket på grund av Julia. Så det har blivit väldigt mycket människor som har blivit inblandade helt plötsligt. Och nu så menar Krippa på att han ska prata om alla de här människorna. Men han kommer inte prata om Anjo, för Anjo ligger redan på botten, säger han. Medan jag släpper vloggar som får 5 gånger mer views än vad hans dramavideos får. Så jag vet inte riktigt om det är ett argument som fungerar här. Men ibland så slinker igenom en del saker. Jag tänkte vi ska väl lyssna lite på vad han sa om mig efter sin senaste video när Linnea var live. Mår Krippa bra innerst inne? Han ser ut och mår dåligt. Nej, jag mår inte dåligt. Jag kan säga så här, jag kollar på Anjos senaste video. Han ser ut och mår dåligt. Överviktig, hängig, trött. Har en fru som bedrar honom. Det måste vara fruktansvärt jobbigt. Nu ska jag dricka lite den här. Ja. Men Anjo säger ju att jag är hängig. Jag blir hyttad som mitt barn. Jag har svärt mitt akut. Det är bara natt som har stått. Har du sett den här? Din rym sitter i idra. Han är riktigt baddare. Den är inte. Alltså, på riktigt nu. Jag har inte sett det. Jag vill inte veta. Nej, men på riktigt, när jag skickade den här videon. Fan vad liten den jag var. Vill inte veta. Han skickade 2 videos till mig jag skulle kolla på. Först gjorde det var en dvärg som hade den här. Jag vill inte se. Först och främst, Linnea, sitt inte och låtsas som att du inte har sett Rasks kuk. Du har troligtvis sett den mer än en gång. Du skulle inte få honom om du tittar på den och tänker, fan, jag önskar att Krippa hade en sån. Och så kanske du råkar göra en liten så här Freud slip, du säger så här, en riktig baddare. Och oj, nej menar jag har inte sett den. Nej, jag har inte sett den. Okej. Vi säger så, Linnea. Vi säger så. Men här i alla fall så menar de på att jag mår dåligt. Och jag gör det för att min fru bedrar mig. Han menar alltså att Lisen ska vara otrogen mot mig. Samma sak här. Igen, då försöker man vända tillbaka då på att Lisen är otrogen mot mig.
Fast i själva verket är det så du som är otrogen mot Linnea och mot Julia. Vi har väl inte glömt den här videon som Julia faktiskt skickade till Linnea när hon bastade dig för att du har varit otrogen. Vad ska du göra? Ska du stå sönder mitt ansikte eller? För det här kan du säga till Linnea också, för jag skickar det här henne nämligen. Så jag känner att, okej, Krippa, om du vill ha min uppmärksamhet så ska du få den. Så jag tänker vi ska reagera lite grann på Krippas senaste video, i alla fall en delar av det, för att det är så mycket skitsnack där som jag känner att vi ska inte trötta ut allihopa med det. De flesta har säkert redan sett den videon, har ni inte gjort det, ni har inte missat någonting egentligen, utan det som är spännande i den videon, det kommer ni få se i dagens video. Så jag tänker att vi snackar inte så mycket mer, vi drar igång hans video och så delar jag med mig av det jag har under tiden medan vi tittar på hans video helt enkelt. Så det som jag kommer prata om nu, det som jag kommer visa upp, det är så sjukt så att det är så svårt att ta in. Man fattar inte ens att det har existerat. Man förstår inte ens hur det här har kunnat hända. Och man förstår framförallt inte hur ingen annan kreatör har kunnat ta upp det. Att alla är livrädda för att de inte vågar, de vågar inte ställa upp, de vågar inte vara med i intervjuer, de vågar inte skicka sina printscreens, de vågar inte säga ett enda ord, för de är livrädda för att bli av med sina jobb, bli kontaktade på sina jobb, bli av med allting de har. Den här jävla telefon, den är full med så i helvete mycket material, så man vet inte ens vart man ska börja. Och på tal om det så är det så att Krippa la ju faktiskt ut en story inför den här videon. Och han skrev så här, vi ska se. Om 40 minuter ungefär så kommer vi vända upp och ner på internet. Nästan allt kommer att läckas. Nästan alla bevis ni bett om är samlade och förklarade. Ljudinspelningar, sms, erkännanden. Ni kommer inte tro att det är sant. Detta har vi hållit hemligt, men det är dags nu. Ta fram något att äta och dricka, för det här kommer vara en ögonöppnare för alla. 19:30 folket. Punkt, punkt. Och det är alltså den här videon som kommer vara en ögonöppnare för alla. Ni kommer inte tro att det är sant. Och de ska vända upp och ner på hela internet och nästan allt ska läckas. Men är det någonting som jag får väldigt mycket kritik för, så är det att jag kallar dessa människor för sekten. Så varför kallar jag dessa människor för sekten? För enligt Joakim, kolla printscreen här. Nu är det säkert väldigt dålig kvalitet också på den här videon, men där han säger i princip, Jocke, är att han känner inte varken vad är problemet eller motvikt. Så han har liksom inte kontakt med dem. Så om de skulle ingå i en sekt med Jocke, så bör han ju åtminstone känna dem, tänker man. Så säger han att han inte har någon koppling till de här människorna. Men ändå så syns Joakim på bild med vad är problemet för många, många år sedan. Det har kommit fram nu i efterhand att vad är problemet är en god vän till Joakim. Och varför syns motvikt på en bild på en kryssning tillsammans med Daniel? Vem är Daniel? Jockes manager. Vad har Daniel gjort? Suttit i studion och kastat skit på klubb. Vilka är vi nu? Daniel? Joakim Lundell? Rask? Motvikt? Vad är problemet? Angelica Tärnsby? Vi har en hel jävla drös med människor som jobbar för Joakim Lundell. Jag älskar att han lämnar mitt namn utanför, och jag tror att det var ett medvetet val, för annars brukar jag ligga högst upp på den här listan. Joakim Lundell, Anjo, dadada. Nu har han medvetet valt att inte ens nämna mitt namn. Och man kan undra, varför har han valt att inte ens nämna mitt namn? Trots att han tycker att jag ligger på botten. Är det så att han är lite orolig för att jag har fått fram någonting? Spännande. Därför kallar man dem för sekten. Titta på alla dessa bilder. Alla dessa bilder. Okej, okay. Så vi börjar här då. Det här är alltså en bild på Simon längst till höger. Och sen är Jocke i mitten med en cigarett i munnen. När man tittar på, först och främst kan vi kolla på Simon. Så ser vi hur han ser ut. Det ser inte ens ut som han. För att det här är så jävla länge sedan. Han är för första väldigt mycket mer slimmad på den tiden. För jag vet att han har ju varit en typ, inte bodybuilder, men han har varit någon form av... Han har varit väldigt, väldigt vältränad i alla fall. Och ni ser ju hur Jocke ser ut. Det är inte så att den här bilden var tagen igår. Det här är ju en bild tagen från Jockeboy-tiden. Och Jockeboy-tiden, är fan vad det? Det var ju säkert 15 år sedan. Jocke blev känd på grund av
kungen av Tyresand när han blev Jockiboi. Och under den perioden så festade han otroligt mycket. Åkte runt på turnéer och festade. Barturnéer och så vidare. Och vad är problemet? Har ju pratat om det här i en av sina YouTube-videos. Och det är troligtvis där den här bilden är tagen ifrån. Från en av motvikt, eller inte motvikt, från en av Simon då. En av hans egna videos. Det är där bilden är tagen ifrån. Om man ska säga att Jocke känner alla han har tagit bild med väldigt väl, då får man inte glömma alla de tusentals selfies som Jocke har tagit med följare. Alla de gånger som Jocke har festat som Jockiboi. Så mycket bilder han har tagit med så mycket människor. Ska man då helt plötsligt säga att alla de människorna känner honom väl? Det räcker med att man går med Jocke på Gröna Lund en dag. Så får man se att Jocke måste ta bild var femte steg ungefär. Så han kanske har tagit sig mellan 50 till 100 bilder på en dag om han är på en offentlig plats. Att använda den här bilden som någon form av bevis för att de har känt varandra eller att de skulle ingå i att de jobbar för Jocke på grund av den här bilden. Då jobbar alltså även de andra två personerna till vänster på bilden. Då jobbar ju de också för Jocke i så fall. För de har också tagit en bild med honom. Det kommer vara så mycket människor som har tagit en bild med Jocke någon gång som kommer dyka upp på sociala medier. TikTok eller YouTube eller Instagram eller whatever. Men det betyder inte att de jobbar för Jocke för det. Simon var ju inte ens en YouTuber från början. Han har klippat glömt att Simon har över 500 000 följare på TikTok som komiker. Dramakontent är inte ens hans grundcontent från början. Han är i princip en komiker. Sen började han göra lite sånt content som jag gör. Lite dokumentärliknande grejer. Och sen så switchar han tillbaka till lite mer komedi. Där han kanske reagerar på drama men han gör sig löjlig på den personen. Eller liksom får folk att skratta istället. Sitter med hjälm på huvudet och så vidare. För att det är liksom humor han egentligen sysslar med. Men här får du klippa och låta som att han jobbar. För Jocke har jobbat Jocke sen dess. Borde inte då Krippa veta vem, vad är problemet är? För det första. För det andra så är det så att Simon har ju någonstans blivit inblandad på grund av att han har haft kontakt med mig. Simon är från början en TikTokare med över 500 000 följare på TikTok. Det är där han egentligen är stor. Och han håller inte ens på med drama på TikTok överhuvudtaget. Så att bara det, att använda det här som någon form av bevis gör ju redan här så att folk börjar tycka att Krippa verkar helt jävla bakom flötet. Och jag kan inte förstå att Linnea inte stoppar honom och säger: hörru du skämmer ut dig nu med den här, med det här påståendet. Men det blir värre. För sen ska han också prata om att Motvikt jobbar för Jocke för att han har träffat Daniel. Om vi tittar vidare så har vi då en bild här på Daniel och Motvikt som är tagen från Motvikts egen Instagram. Så det är inte så att du grävde fram någonting som han själv inte ska ha postat. Och han har skrivit så här: Runstreak Daniel, han håller ju på med löpning. Då har han skrivit: det här är lite roligt. Killen jag står bredvid hänger jag med ikväll och vi blir stannade hela tiden för att folk vill ta bild med honom. Jag fattar nada. Vet du vem karen är? För det första, om du ska ta en bild på dem, om du ska försöka fejka något form av bevis, gör det åtminstone bra. Du får ju ta bort texten som han själv har skrivit. Han säger själv att han inte ens vet vem Daniel är. Men han tog en bild med honom för att det är hans bokare. Och alla ville ta en bild med Daniel. Samma sak här. Det finns tusentals bilder med Daniel och följare och fans. Till och med folk som går och tar en bild med honom för att alla andra tog en bild med honom. Daniel är ett exempel på det. Han tog en bild med Daniel för att alla andra gjorde det. Så han ville ha en bild med honom och tänkte: jag tar reda på sen vem han är. För jag vet inte varför vill alla ta en bild med honom för. Vem är han? Sen får jag på: aha, Daniel, okej, vem är det? Aha, han jobbar med Jocke och Jonna. Aha, vilka är det? Alltså det är typ på den nivån. Han jobbar som trollkar, Daniel. Blir bokad till en kryssning av Daniel. Ni ser ju själva att Daniel har ett halsband på sig för att han jobbar på den kryssningen. Ni som känner till Daniel, ni vet att han håller på med kryssningar. Partykryssningar, X-Cruise, Spök-X-Cruise, allt det här. Menar han på att om Daniel bokar in en artist, helt plötsligt så jobbar den artisten för Joakim Lundell för att den artisten kanske har tagit en bild med Daniel. Här sitter de och käkar och då ser man att det är ju
personal i princip som jobbar där. Det är liksom Daniel som är bokare och sen är det ju då Daniel som är trollkarl och sen resten av människorna vet inte vilka det är. Jag kan inte se riktigt för det är väldigt suddig bild, men det står här har vi det ruggigt, här har vi ruggigt trevligt. Middag med en skara sanslöst imponerande, framgångsrika och inspirerande människor. Menar du bara för att Daniel en gång har träffat Motvikt för att han jobbar som trollkar på en kryssning, så måste det innebära att Motvikt jobbar för Joakim Lundell? Och när konspirationsteorin dras så här långt, då blir det löjligt. Då blir det extremt löjligt. Och det här, Krippa, som du gör bort dig grovt. För efter de här påståendena så kommer ingen ta dig på allvar någonsin igen. Så det spelar ingen roll vilken typ av video du kommer ut med. Ingen kommer ta dig på allvar. Och det har vi sett ganska tydligt också på hur dina videos går just nu. Man får inte heller glömma någonting som är mycket viktigt. Som vi måste återkomma till. Det är att, vem var det egentligen som drog igång hela det här dramat? Joakim Lundell. Okej, okay, så Simon och Motvikt har jobbat för Joakim Lundell under en lång period enligt dig. Vi går tillbaka till Simon-bilden då. Okej, så Simon har alltså jobbat för Joakim Lundell sen han inte ens var Joakim Lundell, utan den tiden han var Jockeboy. Okej, så länge har Simon jobbat för Jocke. Sen har väl jag jobbat för Jocke ett par år också då, antar jag. Motvikt ska då ha jobbat för Jocke åtminstone sen 2020 innan han tog en bild med Daniel på en kryssning. Och menar du då att sen dess så ska de ha jobbat för Jocke och planerat att Linnea ska sätta dig i häktet för kvinnomisshandel? För nu börjar du glömma bort vad allt det här egentligen handlar om från första början. Det här handlar inte om Joakim Lundell. Det här handlar inte om Motvikt eller Simon, vad är problemet, eller mig eller Rask eller någon annan. Det handlar inte om Angelica Tärnsby, familjen Bok. Det handlar inte om någon av oss. Det handlar om dig och Linnea och det faktum att du fick sitta i en cell på grund av att Linnea påstår att du ska ha slagit henne. Något som du fortfarande än idag menar på aldrig har hänt. Det måste innebära att Linnea har ljugit om att det blivit slagen av sin pojkvän. Hon säger också att hon blivit slagen av tidigare pojkvänner. Och om hon har ljugit om att du ska ha slagit henne, vad är det då som säger att hon inte har ljugit om tidigare pojkvänner? Då har vi ett problem. Och det är det här som gör så att folk blir irriterade. Det här som gör så att folk fortfarande engagerar sig. För då har vi ett fucking problem. Det är att vi har en person där ute som försöker bli offentlig och bygga upp en följarbas, samtidigt som hon menar på att hon skulle blivit misshandlad av sina pojkvänner fast hon inte har blivit det. Så falskt anklagar män för våld mot kvinnor. Där har vi ett stort problem om den här personen då tänker sig att de ska försöka göra sig själv offentlig. Men jag vet inte, jag tror hon har typ 80 000 följare på TikTok. Hon hade väl typ 100 000 följare på Instagram tidigare. Och nu försöker hon starta en YouTube-kanal. Där har vi ett problem. Som inte bara påverkar Krippa och Linnea själva, utan det påverkar oss alla. Det påverkar mina barn som någon gång kommer gå ut och hänga på sociala medier. Det påverkar alla andras barn som redan hänger på sociala medier, som följer Linnea. Det är väldigt mycket unga flickor som följer just Linnea. Och det är väldigt många unga pojkar som följer just Krippa. Och där har vi ett stort jävla fucking problem. För att antingen så har vi en skara unga pojkar som följer en kvinnomisshandlare. Eller så har vi en skara unga flickor som följer en kvinna som falskt anklagar andra män för våld mot kvinnor. Där har vi ett större problem än bara Krippa och Linnea själva. Och det är därför jag fortfarande är engagerad. Det är därför Rask fortfarande är engagerad. Det är därför Motvikt och Simon, Angelica, familjen Bok och alla våra följare fortfarande är engagerade. För att här har vi ett problem. Det handlar inte bara om Kristoffer eller hans tjej Linnea. Och det handlar inte heller bara om deras dotter som också är ett offer i allt det här.
eller inte deras dotter, hans dotter. För Julia är ju också en del av det här jävla spelet. Det handlar om så mycket mer och det verkar inte de förstå. Och därför är vi fortfarande engagerade. Vi vill ta reda på vem av er, nu har vi kommit fram till att båda två är idioter, men det många från början ville komma fram till, vem av er är den här personen som man ska akta sig för, som man vill att ens barn inte ska titta på? Är det Krippa eller Linnea? Nu har vi kommit så pass långt att jag skulle säga att man bör inte titta på någon av dem. Har man barn i 10-12-13 års åldern, kolla era barns telefoner. Se ifall de följer Krippa eller Linnea. För gör de det, avfölj åt dem. Förklara för era barn att det här är en människa du absolut inte bör titta på eller se upp till överhuvudtaget någonsin. Det här är inte förebilder för någon. Genom att skriva till Klon, stressa Klon. Lägg ut nu, print screen här. Okej, nu börjar det bli intressant. Nu kommer vi komma in på Clue och prata lite om honom. Så nu kommer jag pausa videon under en lång period för att nu ska vi ge dem en del nya grejer som inte finns på internet. Här så skriver då Joakim Lundell till Clue. Clue skriver, okej hjärta, jag finns här. Jocke säger, säger det till dig först, för du kommer behöva göra nyhet, bror. Du får inte mörka. Han är begärd häktad 13.00 för grov misshandel av Linnea. Så fort det är klart så är det offentliga papper vid 15.00. Och vi vet ju att Flashback är väldigt snabba på att försöka gå ut med sådana här saker. Så att det hade blivit offentligt oavsett vad. Och det är inte tack vare Jocke som har blivit offentligt. Det är tack vare Linnea som då satte dit Krippa för det här. När han menar på att inte han ska ha gjort någonting. Och nu verkar hon vilja vara ihop med honom igen. Så jag undrar, vill man verkligen vara tillsammans med den som har slagit den så pass grovt att man egentligen borde sitta i fängelse, jag vet inte. Då måste du tyvärr posta. Vet du är min vän och gör allt för att inte förstöra och vill göra gott. Men du kan inte mörka, hjärta. Clue säger, fy fan alltså, ledsen gubbe. Och Jocke skriver, för då slaktar folk dig och mig att du är köpt. Att jag har betalt dig. Du är orm och korrupt och så vidare. Precis de här sakerna som jag pratar om. Och det är samma, och det gäller samma åt båda håll. Och det är det här som Jocke försöker lyfta fram. Att även om Jocke inte vill att det här egentligen ska bli en grej, för att det påverkar även Jockes varumärke, så vet han om att om Clue inte postar så kommer the ripple effect vara att Jocke får skit, precis som han får av Krippa nu. Att Jocke då skulle få skit, att det är Jocke som ligger bakom att Clue mörkar nyheter. För om det inte handlar om att Jocke försöker sätta dit Krippa, så skulle det istället handla om att Jocke mörkar nyheter om Krippa. Så hur, vad han än gör så blir det fel. Så han skriver, för andra nyhetskällor kommer jag posta det. Och när det händer så kommer jag också behöva gå ut offentligt. Och Jocke skriver här att, för då slaktar folk dig och mig. Senare sen så ska då Clue ha skrivit Jocke och skickat det här till Krippa då, den här nyhetskanalen som inte är partisk, utan han är ju helt neutral. Men ändå skickar han konversationer till Krippa. Där han skriver så här: glöm aldrig att du startade den offentliga cirkusen. Om du inte håller käft snart så kan jag gå ut och bevisa att det är du som bakom kulisserna skickat runt all vidrig information för att hänga ut din egen bror, jävla pajas. Om det är aska kvar så är det tack vare dig och ingen annan. Och Jocke skriver, att jag skickar saker när jag pratar med någon privat, det gör alla i hela världen. Just därför privat är privat, för att man med sina vänner ska kunna öppna sig och prata om saker. Men det som är intressant, jag tänker det vi ska gå in på nu, det är just det här faktumet med när det kommer till att mörka nyheter. För det är någonting som Clue är väldigt bra på. Krippa skulle ha släppt en video efter den här videon som vi reagerar på nu. Och den videon dök aldrig upp. Krippa säger då i en livestream att det var för att Clue hade fått se videon i förväg och tyckte att den skulle klippas om. Skulle du släppa vlogg? Jag skulle egentligen släppt en video idag. En snackvideo. Men sen skickade jag den videon till Clue och han tyckte att jag skulle korrigera den lite. Det har varit några personliga påhopp kanske. Så nyhetskanalen som inte är partisk, som inte mörkar saker,
får alltså vara med och granska Krippas dramavideos innan de släpps. Och så menar ni på att ni inte är bra vänner med varandra. Och Clue ska sitta och tjuta ut sina nyheter och säga typ så här att ja, folk ska alltid bara för att jag inte går på Jocke så ska folk påstå att jag är bästa vän med Krippa och bla bla. Du sitter ju för helvete och granskar hans videos innan han släpper dem för att se att han inte gör bort sig. Vilket innebär att i slutet av dagen så försöker du hjälpa honom och skydda honom ifrån att skämma ut sig själv och göra bort sig själv. Är det din uppgift tycker du som nyhetskanal i det här dramat där du påstår att du är neutral? Det är din uppgift då tycker du. Och då kanske man tänker sig, ah, men det där räcker inte för att säga att Clue är partisk eller att han mörkar någonting. Det brukar vara så det låter. Men då tänker jag, då tar vi fram någonting annat istället då. Så att vi verkligen får se hur han mörkar saker och ting. För jag vet inte om ni minns att jag i en tidigare video visade upp ett ljudmeddelande som han skickade till Jocke. Där han menar på att Krippa ska ha sagt massa elaka saker till Linnea medan Clue har varit i telefon med Linnea. Och att han ska ha spottat på henne och han gjort massa olika vidriga saker. Och hotat med att sagt att det här kommer, ska inte komma ut någonstans och bla bla bla. Nej, jag pratade med Linnea precis och hon ringde, hon grät hysteriskt och jag har sett, jag har sett alltså en video där hon är helt blåslagen på kroppen. Hon är livrädd och oavsett om du tror på henne eller inte, Jocke, skriv, jag vet att du inte har skrivit till Krippa, jag bara säger för säkerhets skull, för jag hörde, han kom in i lägenheten, telefonen var på, jag hörde hur han skrek på henne och liksom, du ska hålla käften med grejerna, ingenting ska komma ut, eller, så att jag börjar misstänka att det är, alltså mycket av problematiken kanske ligger hos din bror, så för hennes skull, även om du tror på det eller inte tror på det, skitsamma, låt det vara, och hör inte av dig till honom så att det blir värre. Så vet jag att du inte har kontakt med honom. Men jag vet också att du är väldigt känslostyrd och vill folk väl. Och du vill alltid ringa upp och kolla hur folk mår och vad som händer och sånt. Men snälla, låt den här vara tills hon bara har tagit sig därifrån. Sen så kan ni ju ta diskussion om vad ni tycker, tänker och tror. Men jag tolkar det där samtalet i alla fall som att hon var helt livrädd. Hon grät hysteriskt och... jag har som sagt sett bevis på att hon är blåslagen på kroppen och efter att jag pratade med henne så kom ju Krippa in och jag hörde hur arg han var och hans tonläge och sådär. Ja, som sagt, jag vet att du inte har någon kontakt med Krippa, men jag bara säger det liksom att hör inte av dig till dem ifall det här är sant. Det kan vara falskt, det kan, du vet, jag sa det till henne också att jag vet inte vem jag ska tro på, men jag väljer att inte chansa i det här fallet i alla fall. Ja. Hur kommer det sig att han inte delar med sig av dig i sina nyheter, utan det var någonting som han sa till Jocke privat, om han nu inte mörkar saker och ting? Men folk verkar se förbi det och tänka att nej, han mörkar ingenting. Okej, men då gör vi så här. Då går vi istället igenom en konversation mellan först Krippa och Clue. Och sen Clue och Joakim Lundell. Så får vi se om vi fortfarande har samma åsikt efter det. Vi börjar med den Krippa och Clue och då säger Krippa så här. Nej, verkligen inte. Blåmärken kan uppkomma på många sätt. Hur ska jag veta? Frågetecken. Clue då, som är jag i det här fallet, som har skickat det här till Jocke. Han säger, är det okej om jag printar ditt svar till nyheterna? Krippa, att putta, hålla fast, spotta folk i ansiktet, skrika hora, fitta, hoppas du blir våldtagen eller hota med att ta sitt liv är misshandel, både fysiskt och psykiskt. Hoppas du förstår det. Krippa skriver, åh herregud, manipulerad av media, gubben. Tänk om jag skulle börja rabbla här. Du är exakt likadan som alla de andra. Vad vill du att jag ska svara? Att du är en hund? Frågetecken. Och då får vi inte glömma att det här är då när de då har blivit osams för någonting. Clue skriver då så här. Du slår väl inte tjejer, Krippa? Frågetecken. Han svarar, sluta nu för i helvete. Är du bränd på riktigt? Frågetecken. Clue skriver, jag var den enda som försökte ge dig lite stöd under hela detta dramat. Känner mig så fucking dum nu när man får reda på att du är en kvinnoboxare. Och du undrar, vart fan är de nyheterna? Om du nu har fått reda på det här. Mister, jag mörkar ingenting. Krippa svarar, och nu anklagar du mig? Frågetecken. Clue säger, jag trodde på dig. Fy fan. Krippa säger, vem har sagt att jag är en kvinnoboxare? Frågetecken. Är du dum i huvudet?
Jag har aldrig i hela mitt liv rört henne. Spelar ingen roll vad du säger. Men jag ska komma ihåg hur du skriver till mig nu. Finns så mycket jag skulle kunna berätta. Clue säger: du får gärna berätta vad fan du vill om mig. Jag bryr mig inte ett skit. Dina hot tar inte på mig. Krippa säger: du sitter och anklagar mig för något som överhuvudtaget inte ens har hänt. Clue säger: okej. Då har du ju ryggen fri och behöver inte oroa dig. Krippa säger: yes, jag är lugn. Clue säger: fy fan vad vidrig du är. Trodde verkligen inte detta om dig, Krippa. Har alltid fucking gillat dig. Men jag gjorde mig ovän med Jocke och alla för att stå upp för dig. Hur var det här med att du inte var partisk? Hur var det här med att ni inte var vänner? Men du var villig att bli ovän med Joakim Lundell för att stå upp för Krippa när du själv menar på att han ska ha spottat henne i ansiktet, kallat henne hora, sagt att hon borde bli våldtagen och så vidare. Och du menar även på att han ska ha slagit henne. Och du får det låta som att du är säker på din sak. Krippa skriver: har du blivit hackad eller? Skrattgubbe. Som sagt, jag har inte gjort ett skit. Så du får skriva vidare dina noveller. Och så står det: du tog en skärmdump. Och det är ju då Clue har tagit en skärmdump. Skickat det här till Jocke. När han då ville gå tillbaka och bli vän med Jocke kanske. Efter att han blev osams med Krippa. För det är så han funkar. Det är så ormar funkar. Det är så kappvändare fungerar. De hoppar från sida till sida. Beroende på dag för dag. Men sen har vi ett meddelande mellan Jocke. Eller flera meddelanden mellan Jocke och Clue. På WhatsApp. Och Clue är då det gråa och Jocke är det gröna. Clue skriver: min mobil är rena rama begravningen för Krippa om han skulle hoppa på mig. Så om han vill gå krig mot dig ikväll så är det bara att säga till. Och då tänker jag så här: men vänta lite, stopp. Var inte jag och vad är problemet och Motvikt och Tärnsby och Rask och familjen Bok och den ena? Var inte vi som jobbade för Joakim Lundell? Men kan ni hitta en enda print mellan mig och Jocke där jag säger: så om han vill gå krig mot dig ikväll så är det bara att säga till. För vad ska Clue göra då, tänkte han. Var det jag eller var det Clue som jobbar för Joakim Lundell? Bara så att jag är med på banan här. Jocke svarar: jag fattar inte vad han anser att jag gjort ens, haha. Känns som han vill hitta andra att skylla på än att ta ansvar för sitt egna beteende. Clue har då raderat ett meddelande. Jocke säger: är det inte normalt att kalla sitt barn horunge liksom? Ingen frisk människa gör det. Okej att höja rösten och bli arg på sina barn, men att använda sådana sjuka ord mår man bara illa av. Clue säger: har han sagt det? Frågetecken. Varför har du aldrig sagt något? Hade aldrig ens vistats på en stream med honom då. Hade aldrig kritiserat dig då. Jocke säger: som sagt, finns så mycket jag hade kunnat sprida och säga. Jag ligger inte bakom något drev. Hade jag velat att saker skulle komma ut så har jag ett ton material och hela hans och min konversation och så vidare. Clue svarar: han är ett äckel alltså. En fucking kvinnomisshandlare och narcissist alltså. Låt det sjunka in lite grann. Det här är Clue som säger de här sakerna. Jocke säger: jag har varit snäll bror. Att saker läckt är för att folk runt mig tagit saker man skickat mellan varandra och diskuterat och släppt. Men är mycket jag aldrig skickat eller sagt vidare. Clue säger: han älskar bara sig själv. Jocke säger: japp. Därför jag bröt, för insett att i hans värld existerar bara han. Clue säger: jag har aldrig läckt ett DM med oss sedan vi blev vänner igen. Sedan vi blev vänner igen. Ja, men det räcker, ni blir ovänner så läcker ju grejerna direkt efter. Vi har ju sett printarna här. Och inte ens när vi tjafsade tänkte jag ens göra det. Nej, så varför ligger en massa prins på internet då mellan dig och Joakim Lundell? Grejen är att allt det här i slutet av dagen är ett stort jävla spel. Och alla som deltar vet reglerna, de är med på samma regler. Alla spelar med samma regler och alla gör samma saker mot varandra beroende på. Det är bara att det finns vissa personer som ska låtsas som att de inte deltar. Och så finns det de som säger som jag:
Jag är med i leken, jag får leken tåla. Om mina grejer läcker så läcker de. Om era grejer läcker så läcker det. Ni har gett er in i den här jävla fucking leken, så nu får ni fan leken tåla. Punkt slut. Och det gäller alla. Det gäller alla. Och därför också, jag ska inte gå till sidospår nu, men bara för att kort berätta vad jag tycker om det här med Jackes svärmor och Rask, så är det samma sak där. Om du väljer att dyka in i hans DM och skriva massa hat, då har du hoppat in i leken och får du leken tåla. Som det läcker ut sen på internet, så får du enbart skylla dig själv. Och det säger inte jag för att vara dryg eller elak på något sätt. Jag har ingenting emot dem överhuvudtaget. Jag bara säger att det är så spelet fungerar. Så man kan inte bli arg på Rask för att han spelar enligt spelets regler. Det är enkelt. Svärmorsan skrev massa hat till Rask i hans DM. Och sen så fick hon åka in till psykakuten för att han egentligen bara delade med sig av vad hon skrev. Hennes egna ord kom ut på internet. Oj, helt plötsligt fick alla veta hur dryg och elak jag är. Och nu så mår jag dåligt. Jag har svårt att tycka synd om sådana personer. Jag bara säger det, inte för att vara dryg eller någonting mot dem, men det är så här det fungerar. Jocke skickar någonting och skriver: där hotar han hela min familj, men sen tog bort det, till exempel. Klu säger: tomma hot från honom. Han har inget på dig förutom ord. Inga bevis eller något. Han försöker hota sig till tystnad. Vi vet. Precis så här hotar han Linnea, säger Clue. Det har jag print på med. Så du sitter med bevis på att han har hotat Linnea till tystnad. Och fortfarande så har du inte kommit ut med det på nyheterna. Tvärtom, du granskar istället hans videos för att se så att han inte släpper någonting som gör så att han gör bort sig. Du skyddar alltså en person som du själv säger att du har print på när han hotar sin tjej. Jag tror att han är i ett grovt missbruk. Det är inte psykos, säger han. Jocke skickar någon print mellan honom och Krippa. Sen så skriver Clue: jag har en video där han spottar Linnea i ansiktet. Han säger att hon är en hora. En video. Har du videobevis på när Krippa spottar Linnea i ansiktet och kallar henne för hora? Och du har inte gått ut med det i dina nyheter. Men du kan gå ut med varenda fucking grej om Joakim Lundell och Jonna Lundell och vinkla det till någonting som det inte är. Om Jocke skulle få för sig att bajsa i skogen för att han inte hittar en toalett, så skulle det vara en nyhet dagen efter. Du kan också granska Krippas videos för att han inte ska göra bort sig själv. När du själv säger att du sitter på videobevis att han spottar en kvinna i ansiktet och kallar henne hora. Förstår ni nu vad vi menar när vi säger att det här är en nyhetskanal i Sverige som mörkar nyheter? Han använder sina nyheter som ett vapen mot dem han inte tycker om. Han är villig att skicka över grejer till Joakim Lundell om han vill ha, om Krippa vill ha ett krig, så fort han är osams med Krippa. Men när han är vän med Krippa, då mörkar han och tystar ner istället. Och det är det här som gjorde att Jocke var tvungen att kontakta Clue från första början, säga att den här nyheten får du inte mörka, för då kommer ju även jag ryka med det. Folk tror att du mörkar det på grund av mig. Därför var han tvungen att be Clue göra nyheter om det. Inte för att han ville att det skulle komma ut, utan för att det skulle komma ut ändå. Det är där som är problemet. För när Jocke av sig till Clue och sa att vi måste göra nyheter om det här. Det här var när han skulle bli häktad och det skulle bli offentligt. Offentliga handlingar. Hade han fått kliva ut från häktet dagen efter och inte hade blivit någon häktningsförhandling eller någonting, då hade det kanske inte heller blivit någonting som var offentligt. Och då hade kanske Jocke varit tyst om det. Han kanske inte ens hade låtit Clue få reda på det. Men nu var det ju så att det här skulle bli offentliga handlingar ändå. Och visste han att om du inte säger någonting så kommer du få den skiten som jag hoppas att Clue får efter den här videon. Det är bevis på att han mörkar nyheter. Hur grova de än är, så mörkar han dem för dem som han är allierad med just då. Det här blir spännande när det kommer till hur bra vän Clue är behind the scenes. Jocke skickar en print.
Klu säger, och hoppas att hon blir våldtagen. Jocke säger, så här har det varit dagligen. Bara hot och påhopp ständigt och svara lugnt varje gång. Men börjar tröttna och det ständigt han ska hota dagligen trots att jag har sagt att jag ej vill ha kontakt med honom framöver. Klu säger, jag kommer inte längre kritisera Anjo för hans videos. Han kan mangla krippa hur mycket han vill. Jag kommer inte stå i vägen. Jocke skickar ytterligare en print. Där han säger till Krippa, varför fortsätter du bråka med Anjo? Förstår inte hur du tänker. Han har liksom 36 374 mer material som inte finns ute och bla bla bla. Han liksom försöker varna Krippa att ge dig inte på den björn som sover. Flera gånger har han varnat Krippa och han vägrar lyssna. För Jocke vet att han kan inte tysta mig. Alla runt omkring oss vet om det här. Så att Jocke gör då sina kanske sista försök att Krippa. Jag kan inte stoppa Anjo, så om du väljer att hoppa på honom så får du fan skylla dig själv. Klu skriver i alla fall så här. Har levt ett sånt liv där min mamma blev slagen. Hatar killar som slår tjejer och psykiskt misshandlar tjejer. Så du har växt upp med en mamma som själv har levt i psykisk och fysisk misshandel. Och ändå kan du mörka dessa saker åt en person som du inte ens anser är en vän. Din egen mamma har varit med om det här. Men Krippa kan du skydda när du ser att du har videobevis dessutom. Det som också är intressant är att vart kommer dessa videobevis ifrån? Jo, de kommer såklart från Linnea. De har ju så perfekt förhållande, men fortfarande sitter Linnea och smygfilmar honom när han misshandlar henne enligt Linnea och enligt Klu. Spottar han i ansiktet, kallar henne hora och så vidare och så vidare. Sen skickar hon det här till Klu. Men Klu håller på det för att de är ju vänner nu. Allt är ju bra nu. Så då har vi ett problem till. Antingen ljuger Klu rakt upp och ner att han skulle ha bevis på de här sakerna. Då är han en lögnare. Eller så ljuger Linnea för Klu. På något sätt. Jag vet inte hur. Eller så ljuger Krippa och han är en kvinnomisshandlare. Så vilket av det är det? Det kan inte vara åt alla håll samtidigt. Det måste vara det ena eller det andra. Så är det bara. Vi går vidare. Klu skriver, Krippa sa till Linnea att han skulle hänga ut mina barn som Anjo gjort. Och då ska Krippa göra en tröja eller vad då? Om det inte finns något att hänga ut så är det ingenting man behöver oroa sig för. Jocke skriver i alla fall, då är han ju bara sinnessjuk. Det här är så intressant nu, för att de är ju uppenbarligen vänner nu. Men vad händer om de blir osams? Jo, för då säger Klu så här. Om han gör det, Jocke, så kommer jag avrätta han offentligt, bara så du vet. Då släpper jag alla tyglar. Så du erkänner alltså att du kan hålla på det tills du blir osams med Krippa. Sen kommer du vända på skutan. Om ni blir osams, då är det okej att läcka allting. Men inte så länge ni är sams. Inte så länge ni har en gemensam fiende som är jag, troligtvis. Och Jocke ibland. Så länge ni har mig som gemensam fiende så kommer ni skydda varandra. Vilken härlig vänskap ni har. Och ni kallar oss för sekt. Jocke säger i alla fall, avrätta hur mycket du vill. Han har hotat mina barn också. Så är helt med dig där. Sa Linnea det nyss? Frågetecken. Klu säger, bara säger så du är medveten om det. Han skulle gjort det igår men tog bort det. Jag bara säger att om han gör det då kommer jag gå all in. Tänker inte låta några idioter använda mina barn för att komma åt mig. Det är färdigt med den leken nu. Jocke skriver någonting. Han är så klantig efter att Klu har skickat en bild. Klu säger, har ett klipp där han kastar 300 000 i kontanter till Linnea. Sen har han en ljudinspelning. Den har inte jag, men Jocke har den. Jocke skriver, skicka, är du seriös? Frågetecken. Ja, börjar sälja av lite i fredags. Jag antar att ljudklippet handlar då om att sälja av märkeskläder och sånt. Att det kanske är därför inte är så viktigt. Klu säger, haha, nej, om jag skickar den till dig så skickar du den till Anjo och Rask.
Det klippet är mitt vapen, säger personen som säger att han inte använder sin nyhetskanal som ett vapen. För egen personlig vendetta. Här erkänner han att det klippet som han har är hans vapen mot Krippa. Om Krippa hänger ut mina barn, skriver han här. Cruz skriver sen så här. Ja, han har på 2 veckor åkt till Spanien, hem igen och nu Dubai. Hyrt hus och köpt Rolex. Han hyrde ett svindyrt hus med för att slå din villa i Dubai. Han säger att du ska inte vinna över honom. Det här är också kul att någonting vi alla redan förstod, att Krippa tävlar mot Jocke. Men du har inte en chans överhuvudtaget mot Joakim Lundell att tävla i vem som kan ha störst hus eller mest pengar och sådana saker. För det första, Jocke betalar en jävla massa skatt. Det gör inte du. Men alltså, det är bara patetiskt att se hur Krippa då aktivt tävlar mot Jocke som inte ens tävlar tillbaks. Så alla dessa dyra resor, stora hus han försöker hyra eller lägenheter han ska hyra är egentligen bara en tävling mot sin egen bror. Han står där och verkligen tittar upp på sin bror och försöker verkligen bli som honom. Så ser han att Jocke är avundsjuk på Krippas liv. Det är väldigt intressant. För om vi ska kolla en annan grej jag ska ta fram. Det här var sista printen. Och Jocke säger att han får tävla hur mycket han vill. Men det som är intressant är att Krippa tävlar då med Jocke i vem som kan köpa mest grejer. Och då säger han då till sina följare att han har hyrt det största rummet, den största sviten på något hotell. Vad heter det? Hard Rock Hotel eller vad fan det heter. Och då skriver han så här i en kommentar. Någon skriver så här på Instagram. Inte ens egen villa. Fan vad fattigt. Och Krippa svarar. Ja, ja. Vi fick nöja oss med deras största svit denna gång. Ledsen gubbe. Applåder. Och då går man in och kollar då på den här hemsidan och det rum som de ska ha hyrt i. Man kan se det i deras vlogg. Så de hyrt Rock Suite på 51 kvadratmeter. Men på samma hotell så har du Rockstar Suite på 140 kvadratmeter. Så det skiljer ungefär nästan, ja, nu är det ungefär 90 kvadratmeter mellan hans suite och den största sviten. Men på Instagram så säger han, jaja, vi fick nöja oss med deras största svit denna gång. Det roliga är att man kan till och med se i deras hotell vilken säng de har från 2 olika vinklar, hur deras hotellrum ser ut. Och på dessa bilder kan vi se vilket rum de har. Och det rum de har är 51 kvadratmeter, den största var 140 kvadratmeter. Så även när han tävlar mot Joakim Lundell så kan han inte ens hålla sig till sanningen. Han måste ljuga för att kunna komma upp i den nivån som Jocke är på. Samma sak när han åker till Paris eller till Dubai. Vart han än åker när han påstår att han är på den dyraste gatan, på det dyraste hotellrummet och att vi bodde på något jävla hostel och så vidare när vi var i Paris. Det är bara löjligt. Det är jättelöjligt. Och ingenting du säger är sant. Så du måste alltså ljuga för att kunna komma upp i Jockes nivå. Det är löjligt. Krippa, mår du bra? På riktigt. Och Linnea, mår du bra av att vara ihop med en sån här kille? På riktigt. Vad fan är det här? Vad är det här för någonting? Det är ju jättelöjligt. Vi tar och tittar vidare på Krippas video. Vad som än händer på internet. Alla bråk. Alla intriger, all drama, alla samtal till olika myndigheter, kontakt med arbetsgivare, kontakt med familj, hot över DM, hot över mail, hot över SMS. Joakim Lundell har ett finger med i varenda jävla grej som händer honom. Krönan säger hot över SMS och så vidare, men klubben berättade ju att det var ju du som hotade honom, försökte hota honom till tystnad och du hade hotat Linnea till tystnad. Då undrar jag, har du hotat Julia till att ställa upp på Clues kanal också och hitta på massa lögner som att Jocke ska skriva till hennes manus och så vidare? För det är också en grej som är väldigt intressant. Jag vet inte vad ni tycker, men det är någonting som jag har valt att distansera mig lite från. Men jag kan väl avslöja det att när jag släppte en video, jag ska se hur länge sedan det var nu bara för det. Det var 2 veckor sedan. Eller nej, jag ska se. 19 dagar sedan var det. Nästan 20 dagar sedan så släppte vi in en video som heter Vad som faktiskt hände med Julia. Efter det så fick jag faktiskt ett sms från Julia. Hon skrev så här. Den 17 september 23:28 på kvällen skrev hon. Hej Anjo,
Kan jag en gång för alla försöka nå ut till folket vad som egentligen hänt under denna tid? Skulle du vilja intervjua mig? Jag skrev, ska precis sova, så låt mig sova på saken, så hör jag av mig imorgon. Hon sa, jag är ändå i närheten, så bara att höra av dig. Jag skrev, yes, tumme upp. Hon skrev, perfekt. Det här var den 17 september. Och jag hörde faktiskt aldrig av mig. Det här är en video jag vet jag skulle kunna säkert få 1 miljon views på. Men i slutet av dagen så handlar det inte om det. För jag vet att den här intervjun skulle bara dra ut på skiten ännu mer. Om jag bara ville sänka Krippa med allt, så skulle jag gå ut med allting jag har för länge sedan. Men då frågar jag er nu. Tycker ni att jag borde bjuda in Julia och låta henne få sitta här i lugn och ro och berätta exakt allting som hon har varit med om? Och hon har fått se och fått höra. För jag har även fått grejer skicka till mig som är från Julia. Inte direkt från Julia till mig, utan det har ju gått omvägar. Men där man får se att det hotas en del bakom kulisserna. Jag tänker vi kanske kan ta med det i slutet av den här videon. Men vill ni se en lång intervju med Julia igen, så kommentera nedanför i så fall. Men så fort någon kommer nära, så fort någon börjar närma sig sanningen, då ska man tystas. Det är då man använder det som vi kallar för sektmedlemmar. I mitt perspektiv och vad jag tycker och tänker, det här är soldater för Joakim. Soldater som är redo för att gå in och försvara. Kul att se just soldater, med tanke på att Klus skrev om han vill ha krig, och i krig har man ju soldater. Om han vill ha krig, så säg bara till, för då skulle ju Clue backa Jocke. Clue då, som egentligen ska vara allierad med Krippa då, har man ju sett, med tanke på att hur mycket han mörkar åt Krippa. Och han även kollar hans videos och granskar och ser ifall det är någonting han kan släppa överhuvudtaget. Så Krippa, din egen allierade, är i så fall en av de största soldaterna till Joakim Lundell, om någon är det. Bara så du vet om det. Sin favorit till varenda jävla punkt som krävs. Joakim kan luta sig tillbaka, sitta i en soffa och bara skratta. Det är bara det att ni som gör det här arbetet för honom fattar inte att ni blir bara utnyttjade. För han kommer byta ut er en vacker dag. Byta ut mot vem? Vem ska, okej, om Jocke skulle byta ut mig, vem ska han byta ut mig till? Känner du att du blev utbytt, Krippa? Är det där du är sur för? Att han har bättre kontakt med Jacke nu? Att de har lyckats lösa sina problem för att Jacke kanske har så pass mycket IQ att han kan läsa igenom papperna och förstå vad som egentligen har hänt? Är det där som är jobbigt? Att Jacke är smart nog att förstå vad som är verkligt och vad som är overkligt och vad som inte är sant? Och du inte förstår det? Att Jacke kunde lämna ett destruktivt förhållande och ett missbruk för många år sedan, hittat en ny tjej som verkar vara bra för honom, som får honom att må bra och prestera bra och faktiskt kunna ha ett normalt liv igen. Är det jobbigt att det går bra för Jacke och att det går åt helvete för dig? Känner du att du blivit utbytt nu? Kommer det vara jobbigt att se att Jacke kanske hänger med på resor med Jocke nu istället? Efter alla de år som han inte haft kontakt med Jocke, och mycket på grund av dig. Kolla hur många människor som har jobbat runt Joakim genom åren. Hur många människor som helst som inte ens har varit offentliga, som har fått lämna arbetsplatsen, som har blivit utfrysta, som har blivit mobbade, som inte ens har orkat gå emot Joakim. Varför är det alltid drama runt Joakim Lundell? Exakt, kan vi genom det? Varför är det alltid drama runt Joakim Lundell? Krippa blir satt i häktet på grund av Linnea. Puff, helt plötsligt så har det påverkat Joakim Lundell. Olof K. Gustafsson sitter i en intervju hos Lokal och snackar asmycket skit om Joakim Lundell. Puff, helt plötsligt Joakim Lundell indragen. Jos håller på med ful fakturer, har sex med tjejer i hans garderob, knarkar på jobbet och så vidare. Puff, helt plötsligt är det drama för Joakim Lundell. Om man kollar tillbaks på alla de gånger som Jocke har varit inblandad i drama, om man faktiskt nu använder sin hjärna lite grann och analyserar ordentligt och tittar noga på
på hur alla de draman Jocke blivit inblandad i, varför han är inblandad från första början, är för att Jocke bara beslöt sig för att nu ska gå ut och fucka ur. Nej. Utan oftast har det varit på grund av att människor runt omkring dem har utnyttjat Jockes snällhet och sen vänt på det och försökt dra in honom i skiten istället. Det är vad som oftast händer. Varför händer det alltid saker runt Joakim Lundell? Det finns människor som har arbetat åt Joakim, renoverat Joakims hus. Skulle du säga att du ska tycka synd om Joos nu? När du har själv suttit i min dokumentär på min YouTube-kanal och sagt att Joos sparkade din flickvän som du var ihop med då, Julia. Skulle du nu sitta och säga att Joos är oskyldig? Är det där du ska komma fram till nu? Människor som Joakim har hamnat i dispyt med. Dessa människor har överhuvudtaget inte ens fått betalt för vissa arbeten. Och det kommer vi komma tillbaka till i en annan video. Men det som är viktigt att lyfta fram just nu, det är att vad som än händer på internet så har Joakim Lundell alltid ett finger med i spelet. Ja, och det är inte frivilligt om man säger så. Och det kan ju vem som helst se. Alltså det är därför folk fortfarande tycker om Jocke och Jonna. Det är därför Jocke och Jonna fortfarande växer sig in i helvete på YouTube. Jag kommer ihåg när de firade 1 miljon prenumeranter. Det var inte ens länge sedan. Och nu har de 1,1 miljoner prenumeranter. Vilket innebär att de har ökat med 100 000 prenumeranter. De har fått en till fucking typ silvertavla sedan de fick 1 miljon subs. Som var kanske ganska nyligen. De växer från dag till dag med flera tusen prenumeranter. Och det är för att folk fortfarande tycker om Jocke och Jonna. Och det är för att de kan tänka själva. Hur mycket lokal Olof Gustafsson, Krippa, Joos, vem som helst, hur mycket de än försöker trasha Jocke, så kommer folk ändå se hur det egentligen ligger till. Det handlar inte om att Jocke är världens bästa manipulatör eller någonting, utan oftast handlar det om kvitton, bevis, fakta. Därför har Jocke klarat sig så pass länge. För att han har i princip alltid, vad jag vet, haft sanningen på sin sida. Och det är ett tips till alla där ute. Det räcker med att tala sanning, så kommer du komma jävligt långt på det. Och det är därför både Clue och Krippa sjunker som idioter just nu. För de kan aldrig hålla sig till sanningen. Det går till och med bra för Jacke just nu. Trots att han har bytt sida flera gånger. Och varför? Jo, för att han går ut och säger fucking sanningen. Han säger som det är. Jag var en idiot. Jag snackar skit om Jocke framför Krippa. Jag snackar skit om Krippa framför Jocke. Jag var en idiot. Men det är över nu. Det räcker med det nu. Han säger att han är konflikträdd. Han klarar inte av konflikter. Sen får man se det som en ursäkt om man vill. Eller så ser man det som en förklaring. Men vad man än ser det som, så ser jag det bara som sanningen. Han berättar som det är. Och därför går det bra för honom. Så vill man inte sänka sitt eget skepp, håll dig till sanningen. Ljug inte. Så kommer du komma jävligt långt på det. Och därför kommer de inte sänka mig heller. För jag håller mig till fucking sanningen. Hela tiden. Oavsett vad. Som ställer sig bakom mig, som ställer sig bakom Linnea och som ställer sig bakom Clue. Så nu drar du in Clue i ditt eget camp där. Så Clue som ska vara opartisk, nu säger du själv att han är indragen i ditt camp. Och alla som ställer sig bakom er, jag vet inte vad du ska säga, men alla som ställer sig bakom er ställer sig bakom lögnare. Och sådana människor har inte jag respekt för överhuvudtaget. Jag respekterar inte folk som ljuger och jag respekterar inte folk som supportar folk som ljuger. Och ägga på och låter lögnerna spridas vidare. Som exempelvis Flashback. Jag ska bort till varje pris. Där kan man se här. Kolla bevis och printscreen på när Jocke hotar dessa människor. Som har valt att gå emot honom. Kolla. Okej, han ska hota. Här står det. Viktigt. Hej. I all väl mening så att du och ditt företag inte förknippas med fel personer. Linnea Lundström som har ett samarbete med Instagram, mer känd som Kristoffer berättade. Okej, först och främst. Det här är inte ens från ett telefonnummer. Det här är ett meddelande som du står viktigt på. Det är lite intressant. Varför? Hur kan du mena på att det här är Jocke? Du har det här är inte något bevis på att det är Jocke som ska ha skrivit det här. För att ni ska få reda på hur ett sånt här meddelande kan gå till så är det väldigt enkelt. Jag gjorde en snabb googling tidigare idag och kolla hur man gör fake sms. Jag tänker att vi kan väl visa hur man gör för att skicka ett helt totalt anonymt sms där det till och med finns förinställt att det ska skickas från viktigt.
Så här kan det se ut. Hej, jag heter Klippa. Och jag kan inte tänka. Min hjärna har de pippat. Har du en hjärna du kan skänka? La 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 la. Så bara där visar ju redan på att det kan vara vem som helst i hela Sverige i princip som är involverad i dramat. Det kan vara vem som helst från till exempel av våran sida som du anser att det är. Men det skulle också kunna vara en följare som har gjort det här. Vem som helst kan gå in och skicka ett fake-meddelande från Viktigt. Du har inget telefonnummer eller bild kopplat till det överhuvudtaget. Samma sak här. Också från Viktigt. Polisen vill komma i kontakt med er. Ni är efterlysta i Sverige. Det här kan ju vara från vem fan som helst. Vem fan som helst kan ha skickat det här. Som är involverad i dramat och tycker att det är skitkul att skicka fake sms. Här däremot ser man att det är från Jocke. Och då så har Jocke skrivit så här. Hur kan du som makeupartist sitta med i en live där man säger att jag är en dålig förälder och endast bra framför kameror? Frågetecken, frågetecken. Kan lova dig att jag ska varna hela branschen för ditt namn. Kan inte förstå hur en seriös företagare kan vara med på en så sjukt oseriös live där det haglar förtal och annat. Nu har de valt att klippa bort det som den andra personen ska ha skrivit. Men jag vet, för jag har sett den här printen tidigare från Jocke. Och det är att den här personen hörde av sig till Jocke och frågade om de kanske kunde få jobba hos Jocke och Jonna. För att de håller på, de är makeupartist. Och frågade om de kunde få in, om Jocke kunde få in den här personen i tv-branschen. Så personen kommer och ber om en tjänst till Joakim Lindell. Kan du få in mig i tv-branschen? Jag är makeupartist, jag försöker lyckas med mitt företag. Där. Sen sitter samma person i en live med Linnea Lundström och sminkar henne medan hon skrattar och pratar om misshandel, att hon bara vejpar när hon blir slagen och så vidare, och den här andra personen sitter och skrattar med. Och då hade hon glömt då, oj, jag har ju skrivit Jocke en gång för ett tag sedan och bett honom få in mig i branschen. Klart som fan, jag hade också svarat sådär, kan lova det, kommer varna hela jävla branschen för sånt som dig. Sitter in live med en person skrattar åt kvinnomisshandel och även är okej med att Linnea sitter och förtalar Joakim Lundell och hans familj live. Kanske ska vara försiktig med vilka man umgås med och vilka man supportar om man vill lyckas i tv-branschen, för det gäller alla. Nästa meddelande. Här är ett Jocke som ska ha skrivit, vet inte till vem, men han skrivit: jag förstår helt och hållet att du gärna vill använda mina kommentarer för att skapa innehåll och relevans. Men problemet är att du blir lite som en leksak på julafton för barnen. Du är rolig att leka med tills något nytt kommer. Att få relevans genom att medvetet försöka verka verklighetsfrånvänd, parentes, vilket jag verkligen hoppas att du gör, leder bara till att du i framtiden istället får mindre följare och för ingen... mindre följare, för ingen tar dig på allvar. Låter det här som att Jocke försöker tysta någon, eller låter det som att Jocke faktiskt är irriterad över att man använt hans kommentarer i negativt syfte för att få han sig dum ut, och kanske ger han en liten varningens finger att det här kommer inte gynna dig i framtiden om du vill bli tagen på allvar som en kreatör. Det här handlar inte om att Jocke säger typ så här att om du inte tar bort det här så kommer jag göra si och så. Det här är en ganska vanlig reaktion om någon försöker vinkla saker och ting till någonting det inte är. För det är så jag tolkar den, säger: jag förstår helt och hållet att du gärna vill använda mina kommentarer för att skapa innehåll och relevans. Jag vet inte vem man har skrivit till, men ja, det här har någon printat och skickat till Krippa då, antar jag.
Som det skulle vara något bevis. Och sen ska vi se, så har Jocke skrivit så här: vet inte heller om det finns fler med ditt namn i Sverige, så att det är så att jag har skrivit till fel person. Men vore bra om du kunde läsa detta så jag kan få klarhet i hur ditt namn kan ha hamnat i hackningen av min lillebrors sociala medier, glad gubbe. Låter det här som något hot? Det här vet jag att han har skrivit till Anna Hit, som har varit i min studio, suttit i stolen bredvid mig här och berättat hur hon fick se när Linnea raderar Krippas YouTube-kanal och har loggat in på hans sociala medier och raderat dem. Varför Anna Hits namn dök upp var för att Linnea gjorde det på Anna Hits adress. Det här är något som vi har pratat om på YouTube för länge sedan, Krippa. Har du glömt bort det? Det här var också på den tiden när han försökte försvara dig och hjälpa dig att få tillbaka dina sociala medier. Skulle du använda det emot Jocke nu när han gjorde det här för din skull? Han ville ta reda på vem är du som står med i liksom... Det står att det är din adress som Krippa skulle ha varit inloggat på senast, fast han satt i häktet när han loggades in på din adress. Så han skriver: jag vet inte heller om det finns fler med ditt namn i Sverige, så att det är så att jag skrivit till fel person, men vore bra om du kunde läsa detta så jag kan få klarhet i hur ditt namn kan ha hamnat i hackningen av min lillebrors sociala medier. Hur är det här ett hot överhuvudtaget? Han vill ta reda på: varför har min lillebrorsas Instagram loggat in på din adress samtidigt som han sitter i häktet? Det är det han vill ha reda på. Och han vill ha reda på det för din skull. Och så kommer du, ditt vidräkel, och försöker använda det här som någon form av grej mot Jocke nu. 9 månader senare. Och du tycker fortfarande vi ska ta det på allvar? Okej. Vi tittar vidare. Som ni ser så finns det ett sms här som heter viktigt. Och vi vet att Joakim ligger bakom det. Och hur vet ni det? Varför skulle det vara han? När det kan vara vem som helst i hela världen egentligen. Tror du det är någon i Sverige? Men det skulle kunna vara vem som helst i hela världen. För vem som helst kan gå in på en hemsida med fake sms eller anonyma sms. Du behöver inte ens, du kan bara klicka in vilken titel du ska ha. Ja, där finns det ordet viktigt. Ta det, skriv vad du vill, skicka iväg. Det kan vara vem som helst. Nej, nej, men allt är Jockes fel, som vanligt. Inga bevis på att det är han. Men vi bara kör på det. Så får publiken då, utan hjärnceller överhuvudtaget, med noll IQ, sitter och bara: ja, men kung Krippa säger att det är så, då är det så. Okay. Hur kan vi veta det? Jo, för att Jocke skickade samma sms till oss när vi var i Barcelona om att polisen söker er. Jocke skickar samma sms att polisen söker er. Var det där som du visade upp tidigare då? Det lyser i Sverige. Kolla på det här. Återigen så står det viktigt. Det står inte Jockes namn. Det står inte hans telefonnummer. Det står ingenting. Så du säger: jo, hur vet vi att Jocke? Jo, för han skickar samma sms till mig när jag var i Barcelona. Varför skulle Jocke skicka troll-sms med stora bokstäver? Polisen vill komma i kontakt med er. Ni är efterlysta i Sverige. Det här låter som ett troll. Det låter som ett barn som har skrivit det här. Det är ju uppenbart att det är ett troll som driver med er. Men då är plötsligt där Jocke då. Samma sms har man nu skickat ut till en samarbetspartner till Linnea. Alltså då att han visar upp de sms. Ser ni kopplingen? Man ser exakt samma. Ser ni kopplingen? Är det Big Drippa vi tittar på nu? Åh, herregud. Exakt samma formulering. Oavsett hur man vrider och vänder på det, så är det Joakim Lundell som har ett finger med i det här sms. Jag vill bara flika in här och säga att det är ett sms. Jag har fått en ny skit. Och jag är uppe om det var inne ända på en misshandel. Sms till och snabbt ska åka här. Låsa upp min ytterdörr till min lägenhet när Linnea var där inne. Låta 3 fullvuxna människor gå in, filma och förnedra en ensam tjej i en lägenhet, Söderstaden. Jobbar för polis, har han skrivit. Okej, så nu ska jag alltså lyssna på ett inspelat samtal mellan Jocke och Krippa. Och det roliga är att i videon innan den här, en video som blir borttagen, så säger han att det här samtalet
spelade Jocke också in. Och då var Jocke vidare som spelade in samtal med Krippan när han Krippan inte visste om det. Men nu är han bort sig genom att läcka det här där han bevisar då för alla som tittar att han spelade själv in samma samtal som jag spelade in. Så att Linnea sitter bredvid Krippa och spelar in samtalet. Och jag sitter bredvid Jocke och spelar in samtalet. Och som tur är så gjorde jag det med tanke på att de väljer att klippa bort en massa saker ur samtalet. Börja med att säga att du har slagit henne, det är fitt, Julia! Vi hoppar ju direkt in på 11.53 här. I samtalet. Så vad hade hänt om jag inte hade spelat in allting? Då hade vi inte fått höra hela samtalet. Då hade de kunnat klippt och klistra det exakt hur de vill. Jag räknar alltid med att om jag spelar in så spelar de in på andra sidan också. De är inte dumma. Och det är inte jag heller. Som jag sa innan, i början av videon. Alla är med i samma spel. Alla kör med samma spelregler. Och så ska han leka som att ja, Jocke så vidare som spelar in ett privat samtal. Du spelar in för fan in samma samtal, din dumma jävel. Är du på riktigt? Vi lyssnar. Då kan du förstå vad det handlar om. Men det är, du vet, alltså allvarligt talat, det handlar om. Ja, vad handlar om? Det handlar om flera punkter också. Ja. Gör det? Ja. Det handlar om flera punkter också. Gör det? Ja. Dels så har jag kollat en grej som du har fått klagomål över också. Okej. Okay. Varför blåser de upp verkligheten? Dels så har jag kollat en grej som du har fått klagomål över också. Därför låser de upp lägenheten. Men kan vi inte bara köra raka kort mot varandra istället? Allvarligt talat nu. Vad är det? Ja, men vad är det som har hänt då? Men kan vi inte bara köra raka kort mot varandra istället? Allvarligt talat. Jag gör det. Vad är det? Ja, men vad är det som har hänt då? Jag får inte säga det, för då kan jag bli brottsmisstänkt. Ja, fast nu får du ju faktiskt säga det. Nej, jag kan inte göra det. Mina barn går i första hand och jag kan inte sätta mig själv och bli brottsmisstänkt för någonting du har tagit dig själv. Hade det varit så att du var något offer i där, absolut, så kanske jag hade gått över det. Ja, men så vad ska polisen göra? Ska polisen komma och hämta mig hem hos mig? Får någon veta att du vet om den här informationen innan och den kommer från mig, då kan jag bli polisanmäld för det här utav polisen. För jag har blivit tillsagd att jag inte får säga någonting överhuvudtaget. Jag ställer en jättesimpel fråga till dig. Här kan jag säga är en av få gånger som Jocke ljuger. Och det finns en anledning till att han ljuger också. Och det här egentligen, varför jag lyfter upp det här och förklarar varför han ljuger, är för att det är ett tydligt tecken på, om man lyssnar på hur Jocke pratar så är han värdelös på att ljuga. Precis som Krippa. Båda två är värdelösa på att ljuga, och därför kan jag säga att Jocke skulle aldrig kunna ta sig så här långt om han var en lögnare rakt igenom. Om han ljög om allt så ska han aldrig ta sig så här långt, för att Jocke är sämst på att ljuga. Och det kommer ni höra hur han ljuger här. Varför Jocke inte kan säga vad det handlar om är för att när vi hittade Linnea så hörde vi av oss till SOS, för att Julia hörde av sig till Jocke och sa: jag tror att Linnea är hemma hos Kristoffer och Chloe är där. Vi har kommit överens om med SOS att Chloe absolut inte får träffa Linnea. Kan du snälla kolla om Linnea är där? Och Jocke blir såklart nervös, ringer mig: kan du följa med mig och kolla fall Linnea är hemma hos Krippa? Vi vet också om att Krippa är ju som han är. Vi vill liksom inte göra någonting, vi vill inte dra igång någonting onödigt. Ifall det var så att Linnea inte var där, då hade vi kunnat gå in och kolla, lägenheten är tom, och gå ut, och så hade det varit ingen mer med det. Det hade varit klart. Krippa hade inte ens behövt veta om att vi var där och kikade överhuvudtaget. Utan då hade vi fått sagt till Julia: vi var där, Linnea har inte varit där, nu får du sluta noja. Du kan lita på Krippa helt enkelt. Då hade han bevisat att det går att lita på honom. Men nu var det ju inte så. Nu gick det ju inte att lita på honom. Utan vi väntade tills han drog iväg. Han tog med sig Chloe och åkte till gymmet. Då passar vi på att gå in och kolla. Då ser vi att Linnea sitter där inne. Okej. Då hör vi av oss till socialen och säger: okej,
Det var som vi befarade. Linnea är i lägenheten och har varit här under ett par dygn tillsammans med Chloe, där hon inte får. Och då säger socialen, bra, då kommer vi och hämtar Chloe och för henne till Julia nu. Vi kommer med polisen och vi kommer och hämtar Chloe nu. Jocke säger okej, gör det. Sen drar Krippa och Linnea på grund av att vi catchade Linnea. Linnea ringer Krippa. Istället för att Krippa åker hem och chillar hemma, så hämtar han upp Linnea och drar därifrån med Chloe. Det är det här som är problemet. Det är det här, Jocke, det här är varför Jocke måste ljuga nu. För att när de då ringer upp Jocke så börjar man skrika och fråga, vad fan håller ni på med? Vad fan är det med er? Och Jocke säger, vad fan håller du på med? Du lovade att aldrig släppa in henne i lägenheten när Chloe var där. Och sen så säger Jocke, du måste komma tillbaks. Varför då? Ja, du måste göra det för att, och sen måste han hitta på massa lögner. För han kan inte säga rakt upp och ner, och det kan de flesta förstå varför. Han kan inte säga rakt upp och ner till Krippa, du måste komma tillbaks för de ska hämta Chloe ifrån dig. Vad tror ni Krippa hade gjort då? Då hade han åkt till närmsta flygplats, tagit närmsta första biljett och dragit härifrån. Utomlands med sin dotter. Garanterat. För det är sån han är. Jocke var tvungen att ljuga för Chloes skull. För att Chloe inte skulle behöva lämna landet med sin psykopatiska farsa. Och med sin då, enligt farsan och morsan, sin förövare. Så därför var han tvungen att ljuga. Och säga att någon ska hämtas, men jag vet inte vem, säger. Vad är det? Ska polisen komma och hämta mig, eller vad är det frågan om? Polisen kommer och hämta någon, ja, tror jag. Någon? Ja, jag antar, jag vet inte. Jag vet inte allting heller. Vem är det de ska hämta? Jag vet inte. Är det, men snälla någon, kan du svara på frågan? Men jag vet inte, jag hade sagt det i sådana fall. Det måste ju vara en enkel fråga bara. Som sagt, Jocke kan inte säga att de ska hämta Chloe. Men man hör också att Jocke är så pass dålig på att ljuga. Så att han vet knappt vad han ska säga. Han har liksom ingen bra ursäkt till varför du måste komma tillbaka. Han säger, jag kan inte säga för då kan jag åka dit. Det är det som är lögnen. Nej, Jocke kan inte åka dit för någonting. Men däremot kan Jocke förstöra så att SOS inte kan hämta Chloe och ge Chloe till Julia. Om Jocke säger att de kommer hämta Chloe, för då kommer han dra utomlands. För det är sån han är. Och Jocke vet om det. Vi alla vet om det. Vi alla har sett bevis på det flera gånger om sen dess. Så därför var Jocke tvungen att ljuga för att få honom att komma hem igen. Vilket han till slut gjorde. Och när han gjorde det så, ja, gav de Chloe till Julia. Och så fick hon vara där under utredning ifall han skulle få ha Chloe överhuvudtaget. Och det är det som är så himla sjukt med Jocke. För Jocke, han agerar alltid för antingen polis, socialtjänst eller någon annan myndighet. Nej, han agerar för Chloe. Så kan jag säga. Han skiter om det är snuten, eller om det är socialtjänsten, eller om det är Julia, eller om det är vem fuck som helst. Han gör det bara för en gemensam nämnare. Det var Chloe. Det var den enda personen han gjorde någonting för överhuvudtaget. Resten sket han fullständigt i. Så allt det här har gemensamt. Polisen, Julia, advokater, socialtjänst. Allt de har gemensamt är en och samma person. Och det är den lilla flickan Chloe. Så om du tror att han jobbar för alla de här personerna, nej, han jobbar för en person, Chloe. That's it. Och han gör det på grund av att de här myndigheterna har sagt åt honom att göra det. Okej, så då har han lagt upp ett meddelande där någon skriver, Linnea, klippet när Söderstaden öppnar upp och släpper in Anjo, Lisen och Jocke då, frågetecken. Eller Jockes alla uttalanden om Söderstaden och att han agerat som en vanlig samhällsmedborgare på uppdrag av polisen och socialtjänsten, frågetecken. Vad är det här för bevis? Vem är det ifrån? Vad är kontexten till det här meddelandet? Menar du att det här är ett meddelande från någon jävla följare, eller vad fan kommer det här ifrån? Är det här något form av bevis? Vad bevisar det här? Det här bevisar fan ingenting. Det är bara text. Som vem som helst kan, du kan ju själv skrivit det här. Printen ser fan ut att komma från
den som har skrivit det? Är det du själv som har skickat det här till Linnea och sen printat och lagt upp, eller? Varför är det grått i bakgrunden? Det betyder att den som har liksom printat är den som har skrivit, eller? För fan, alltså vad är det för jävla bevis han kommer med? Han tror att någon ska tänka, åh, titta, det är ett bevis, det är text, åh, oh, herregud. Så att det ger alltid Jocke rätten att göra vissa saker, i det här fallet gå in i lägenheten med Söderstaden. Men om jag gör en video där jag ringer till Söderstaden och pratar med Söderstaden och lägger ut på min YouTube-kanal, då har jag gjort något brottsligt. Förstår ni vad jag menar här? Sist men inte minst, Lottie Lundell. Det blir bara mer och mer skrämmande det här. Ja, det där klipper vi bort som sagt. Vad fan har Lottie Lundell med allt det här att göra? Nu helt plötsligt drar ni in Jonna Lundells mamma i allting. Och det är bara patetiskt. Så där hoppar vi förbi, kan jag säga. Men jag tror att vi börjar närma oss sanningen. Sanningen är inte alltid kul för vissa parter, men sanningen behövs. Som sagt, har ni blivit utsatta för någonting, känner ni att ni vill prata, glöm inte att höra av er. Ni är inte ensamma. Men där vill jag bara säga, ta hand om er. Tryck på tummen upp, så ses vi i nästa video. Och shoutout till alla människor, de riktiga människorna på Flashback, som kämpar, som lyssnar, som vet vad som försiggår på internet. De riktiga människorna på Flashback, som kämpar, på Flashback, som kämpar, som lyssnar, som vet vad som försiggår på internet. Alla människor som kommenterar negativt. Krippa, Flashback har fått dig att gråta så många gånger. Senast jag såg det var riktigt upprörd, det var i Sälen. Det var på grund av dem på Flashback. Och nu kör du shoutout till Flashback, de riktiga människorna som håller koll på vad som faktiskt händer. Har det gått så långt? Är du så nere på botten att du måste söka sympati från Flashback? Är du där nu? Är det där du är nu? Så har det gått så pass långt? Eller är det så att du kanske bara gått och blivit en del av dem? Jag vet inte vad alla de här Palallo och vad allt det här heter, men jag vet att det, några av de här kontorna är ju Krippa själv. Han sitter i sin egen tråd och skriver om sig själv. Alltså förstår ni vilken fucking nivå det är på? Och Linnea sitter också i tråden och skriver om dem själva. Och försöker sprida rykten och vara på deras sida på Flashback. Och sen kör han shoutout till dem på Flashback. Alltså, och du säger att jag ligger på botten. Jesus Christ, alltså. Alla människor som sprider hat i min DM, ni ser att jag är en dålig människa. Ja, för att du är det. Ransaka er själva först. Ransaka er själva också. Åh, herregud. Jag vet knappt vart jag ska ta vägen. Men det finns så mycket mer vi skulle kunna gå igenom den här videon. Och som han säger, han har mobilen full. Jag har också mobilen full med grejer. Och jag tänker att jag kan väl dela med mig av en sista liten grej då, bara för skojs skull, eftersom att det ändå har kommit på tal. Och det är ju det här med att det har varit en diskussion det här om Chloe och tandläkaren, som var väldigt intressant. Och grejen är så här, det folk inte får se är ju vad som händer bakom kulisserna, hur Krippa faktiskt försöker hota och vara aggressiv för att få sin vilja igenom. Men de försökte ju, Linnea och Krippa försökte ju trasha ner Jonna på sociala medier genom att prata om det här med jävla tandläkare. Vi kan väl lyssna lite grann på vad Linnea sa. Alltså det är ingen av mig eller Kristoffer som vill prata varken med eller om Jonna heller. Alltså vi har skött all kontakt via Joakim och vi har absolut ingen liksom... Det som är intressant att säga, vi har skött all kontakt via Joakim. Vad då menar du med att du har skött all kontakt? Vart inte du trakasserad av Jocke nyss? Och nu så säger han att jag sköt all kontakt via Joakim. Alltså vi skiter fullständigt Jonna. Det som är grejen är att hon lägger sig i. Ingen har nämnt hennes namn. Ingen har pratat om henne. Och hon börjar skriva på hans kommentarsfält. Och sen helt plötsligt lägger hon upp om ett barns tandhälsa. Vi är väl medvetna om hur man sköter sina tänder. Tro oss. Och hur man sköter ett barns tandhälsa. Men har man ett hål, vilket du skriver, då måste man väl gå till tandläkaren. Eller man ska skita i det, för att ja, det är faktiskt inte där hålen kommer. Och jag har inte tagit någonting offentligt med vad jag och Joakim har skrivit med varandra. Men hon ska sitta... Nej, hey, det var ju inte bara hon som läckte allting då, som de har skrivit med varandra. Alltså den här... Hon är också IQ-befriad, så du skriker om det. Det här är väldigt intressant att lyssna på, måste jag säga. Speciellt om man är forskare och vet hur hjärnan fungerar. Men alltså,
Bara några få saker. Det här med tandhygien och allt det här. Det Jonna säger att det inte är hos tandläkaren du får hål, utan det är ju på grund av att du ett ger godis, väldigt mycket socker, nock och så vidare till ditt barn som gör så att det förstör tänderna. Men inte bara det. Uppenbarligen så har ju varken Krippa eller Julia, när de har tagit hand om Chloe, se till så att hon borstar sina tänder. För att hon kommer inte borsta sina egna tänder, hon är 3 år gammal. Eller 4 eller vad hon har fyllt nu. Men alltså en 3-åring borstar inte sina, man måste borsta tänderna åt dem. Så vems fel är det att Chloe har hål i tänderna? Vems fel är det? Är det den som ger socker? Vilket jag tror båda gör. Eller är det den som inte borstar tänderna på henne? Vilket jag tror att ingen av dem gör. Jag fick i alla fall aldrig se Julia borsta tänderna på Chloe när hon var hemma hos oss ett par dagar. Jag kan inte tänka mig att Krippa borsta tänderna på henne heller. Och jag kan ta mig fan verkligen inte tro att Linnea skulle få för sig att borsta tänderna på henne heller. Så hålen uppstår ju inte från ingenstans. Såklart man kan gå till tandläkaren om man behöver åtgärda det. Men en 3-åring ska bli fan knappt ens ha hål i tänderna från första början. Eller hur? Det är det som är, man ifrågasätter. Så hon tyckte att du gjorde någonting bra där. Det som är intressant är att när det kommer till just det här med tandläkaren, den diskussionen som de hade, så har jag någonting intressant som jag tänker att ni ska få ta del av gällande hela tandläkargrejen. För det är så här som det ofta ser ut behind the scenes. All right. Och jag vet att Krippa satt ju i den här fåtöljen för drygt 8-9 månader sedan och bad om ursäkt till alla de personer som tog åt sig på grund av hans rasistiska uttalanden. För att hon säger bara, jag vill inte ens vara med honom, jag hatar den kulturen, och hennes pappa hatar också den kulturen, de är, hela familjen är värsta rasisterna, så jag vill bara poängtera det. Och därför säger jag såna här saker, men det rättfärdiga är absolut inte, och jag tänker inte liksom stå här och säga liksom att det är okej, för det är långt ifrån okej. Mm. Och jag ber om ursäkt till alla som kommer därifrån och till Bauan och alla de här, att det liksom var inte riktat mot er, utan i den här stunden sätta när vi hade det här tjafset, så vart det som det vart. Linnea gjorde en hel jävla video där hon försökte hänga ut honom som en kvinnomisshandlare och en rasist. För saker som han sa som var rasistiskt. Linnea förlorade massa vänner på grund av att hon var tillsammans med Krippa och hans rasistiska uttalanden. Så till exempel Anna Hit vill inte ha någon kontakt med honom på grund av att hon valde att vara tillsammans med honom när han uttalade sig som han gör. Krippa sitter här då och ber om ursäkt för någonting som han har sagt när han var arg. Och han ville förbättras, han ville förändras. Linnea försökte använda det här som en poäng emot honom för att få honom att se vidare ut. Men hon okejar ju fortfarande hans beteende med tanke att hon fortfarande är tillsammans med honom. Men då tänker man så här, fast vet du vad? Linnea kanske är ihop med honom, för han har ju kanske förändrats. Eller hur? Han kanske har lärt sig från tidigare misstag genom att uttrycka sig rasistiskt, eller? Jag vet inte, för Linnea är fortfarande tillsammans med den person som hon menar på skulle vara en rasist då. Hon är tillsammans med honom än idag. Frågan är, uttrycker han sig rasistiskt än idag? Vi kan väl kolla vad han säger när han pratar med Julia om just tandläkaren. Låt oss lyssna tillsammans. Så här är det, du får hitta någon som kan köra hem mig till Karlskoga. Och du kör hem mig till Karlskoga? Ja, så här är det. Jag menar allvar nu, jag orkar inte ta det här. Jag har bett dig att tindra, det är 3 veckor sedan. Men jag har fortfarande inte bott hos tandläkaren. Nu är hålet så pass djupt så att hon gråter. Hon har jätteont i munnen. Du vet att du kommer åka dit för barnmisshandel på tandläkaren, bara så du vet om det. Jag vet inte. Därför att jag kan inte ta henne till tandläkaren. Jo, det kan du. Du kan fortfarande ta henne till en jourtandläkare, Kristoffer. Jag har redan pratat med SOS om det. Och jag ska skriva över. Nu ska Chloe skrivas över och bo hos mig istället. För du har ingen egen bostad. Du har inget eget rum. Slut allt. Jag skiter. Du ska inte sitta och hålla en sak till som är jävligt viktig. Du ska inte sitta och hålla en liten jävla n***unge framför min unge. Fattar du det? Jag säger bara det där direkt till dig. Du, alltså, fattar du nedvärderande mot ditt egna barn? Du har inte pratat med ditt barn på en vecka, så ringer du till henne. Och sen har du ett annat barn i handen. Vad fan tänker du med egentligen? Men, vad spelar det för roll? Eller va? Du spelar en jävla, men allvarligt talat, är du dum i huvudet? Men om jag hade haft ett till barn, Kristoffer, då hade väl det varit samma sak? Någon, det är väl för fan inte samma sak som du har ett till barn som har någon annans jävla barn i handen. Men vad det spelar det för roll? Det spelar jättestor roll när du ringer till henne. Hon undrar ju, varför håller hon ett annat? Varför hon inte avsett mig? Varför gör hon inte saker för mig? Som hon säkert undrar också, varför vill pappa bara vara med Linnea hela tiden när Linnea har slagit mig? Det är okej. Men Julia kan alltså inte ha ett annat barn i famnen om hon till exempel är barnvakt
eller umgås med en kompis som har sitt barn där och så vidare. Och så var det väldigt viktigt för Krippa att nämna också vilken hudfärg barnet har. På ett väldigt nedvärderande sätt också. Det var viktigt att få fram det. Att det var förnedrande för Chloe att hon håller i ett annat barn med en annan hudfärg. Och Krippa hade ju förändrats. Eller han skulle ju i alla fall förändras. Och Linnea sitter ju garanterat med på andra sidan när han pratar med henne, för att han får ju aldrig prata med henne utan att Linnea lyssnar. Och hon okejar ändå att Krippa pratar på det här sättet. För att hon säger bara, men jag vill inte ens vara med honom, jag hatar den kulturen, och hennes pappa hatar också den kulturen. De är, hela familjen är värsta rasisterna, så jag vill bara poängtera det. Så det vore ju kul att se vad alla deras vänner tycker om att han fortfarande uttrycker sig på det här sättet. Du är på jävla skridskor som ingen står i. Allvarligt talat, mogna lite för fan. Det enda du gör, du vet att du skadar henne där bak. Hon är helt jävla apatisk när hon kommer hem. Hon har inget sug i blicken eller någonting. Du tvättar ju för fan knappt hennes kläder. Men är du sjuk i huvudet eller? Vi kommer kriga om det här bara, så du vet. Du kommer förlora vårdnaden bara, så jag säger det redan nu. Ja. Så det är bäst att du har hamstrat upp med dina jävla tattare runt dig. Ja, we'll see, gubben. We'll see. Men så här är det. Du kommer inte få henne, bara så du vet det. Jo, det kommer jag. Jag kan säga, hade jag fått reda på det här, även om Krippa fortfarande skulle varit, säger vi, visst att han inte hade gått tillbaks till Linnea, om allt det här inte hade hänt och han och hade gått 8-9 månader, hade jag fått höra det här efteråt, så hade jag tagit allt avstånd jag bara kan från honom. Jag hade bett han dra åt helvete. Jag hade hängt utan, precis som jag gör nu. Det hade inte spelat någon roll om han var min vän eller inte. För du kan göra ett misstag och sen kan du komma och genuint be om ursäkt för det misstaget, men sen gäller det att du förändras efter det. Gör du inte det, tro mig, då kommer jag vara den första personen som hänger ut dig. Jag säger som Seth Rydell, man ska inte pissa mig på ryggen och låtsas som att det regnar. Och det Krippa gör då är att han sitter här i den här stolen och säger att han vill förändras och han har gjort fel, och han ber om ursäkt till allihopa som har tagit åt sig och tagit illa vid sig på grund av hans rasistiska uttalanden. Och sen uttrycker han sig fortfarande så här och kallar mamman till sitt barn för horunge. Tycker ni att det är Krippa vi ska lyssna på i det här dramat? Ska vi se Krippa släppa en till video som Clue då kan granska och kolla om den är okej först? Och sen ska Clue då vinkla sina fucking nyheter till Krippas fördel för att vi ska se dumma ut, som att det är vi som är dumma i huvudet och Krippa är snäll och oskyldig. Och att det är en häxjakt mot honom. Eller ska vi vakna till nu? Jag vet att det är 90% har vaknat, men det är fortfarande 10% som sitter och sover. Som att det är helt stört. Det är helt sjukt att han fortfarande har folk som supportar honom. Överhuvudtaget, det är ju helt stört. Och alla dessa kasinon han jobbar med, de verkar ju uppenbarligen inte bry sig ett skit om hans rasistiska uttalanden eller hur han beter sig på internet överhuvudtaget. Och så blir de sura för att någon kontaktar Linnea samarbetspartners. Alltså, är det här människor som ska ha samarbeten med företag? Tycker ni att man ska ta in folk i tv-branschen som makeupartist när man umgås med sådana här människor, sitter live med sådana här människor och skrattar åt kvinnor, misshandlar och så vidare? Är det vi som är dumma i huvudet? Eller är det Krippa och Linnea som är helt jävla störda? Och så har de sin legoknäkt Clue News som springer alla deras ärenden. För vart är han nu? Vart är hans nyheter om att han har en video där han spottar den i ansiktet? Vart är de fucking nyheterna någonstans? Men det går bra att göra nyheter om oss. Minsta lilla grej som inte ens stämmer går bra. Och så undrar de varför det går så dåligt för dem för. På grund av att ni aldrig kan hålla er till fucking sanningen. Hur jävla svårt ska det vara? Det var allt för den här videon. Det finns mer. Jag kan hålla på det ett helt år till om jag känner för det. För mig spelar det ingen roll. Jag kan också bjuda in Julia om det är så att folk genuint vill höra vad hon har att säga. För det här är ju en bråkdel av vad hon antagligen fått höra och varit med om bakom kulisserna. Kan det vara så att de blev hotad till att ställa upp på Clue News? Får de säga att hon inte har fått betalt? Hon har aldrig sagt att hon inte blev hotad. Jag börjar bli väldigt nyfiken på vad som faktiskt kan ha hänt bakom kulisserna
och varför hon ställde upp och ljög om Joakim Lundell. Jag är inte beredd att förlåta henne eller bli vän med henne på något sätt, men jag är fortfarande väldigt nyfiken på att se om det finns någonting där bak som hon kanske kan bevisa på något sätt. För det här är ett bevis på hur han pratar med henne behind the scenes. Tack för att ni tittade på dagens video. Vi hörs och ses i nästa video. Ha det så bra så länge. Peace. Hej, jag heter Kippa. Och jag kan inte tänka. Min hjärna har de pippat. Har du en hjärna du kan skänka? La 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 la